Hej! Här får du veta mer om e-tjänsten ekonomiskt bistånd som du hittar på www.helsingborg.se/försörjningsstod. I tjänsten kan du ansöka om ekonomiskt bistånd, bifoga de handlingar som behövs, se vad beslutet blev och varför, se om och när du får pengar och hur mycket. Innan du ansöker, tänk på att samla ihop alla handlingar som vi behöver för att kunna avgöra om du har rätt ekonomiskt bistånd eller inte. Vilka handlingar du behöver bifoga kan du läsa om på helsingborg.se. För att ansöka och logga in i e-tjänsten behöver du ett bank-ID. Det är en säker identifiering av dig på internet. Det är också ett sätt för oss som myndighet att skydda dina personuppgifter. Om du inte har något bank-ID kan du kontakta din bank. Logga in med ditt bank-ID. När du kommer in i e-tjänsten ser det ut så här. Det är viktigt att du läser igenom punkterna innan du börjar ansöka. När du vill börja, klicka på Påbörja ansökan. Tänk på att din ansökan sparas automatiskt i 72 timmar. Under fliken sökande finns dina uppgifter förifyllda. En del fält ska du fylla i själv. Fyll i aktuellt telefonnummer eller e-postadress så att vi kan nå dig med information om din ansökan. Klicka på nästa när du är klar. Under medsökande fyller du i uppgifter till den du delar hushåll med, till exempel om du har en sambo. Annars, gå vidare till nästa. Under barn fyller du i om det ingår några barn i hushållet. Du ska även fylla i om du har barn som du bara träffar på till exempel helger, så kallade umgängesbarn. Om du inte har några barn i hushållet ska du fylla i det. Under bostad fyller du i hur du bor och hur många som bor i bostaden. Första gången du ansöker behöver du redovisa en ekonomisk översikt. Det är en översikt som visar hushållets samtliga konton. Även fonder, sparkonton och pensionskonton. Utöver det behöver du ladda upp alla dina kontoutdrag varje gång du behöver ansöka. Ladda upp dina bilagor från dator, mobil eller läsplatta, till exempel genom att fotografera underlaget. Här redovisar du dina inkomster. Om du ansöker tillsammans med någon behöver du redovisa bådas inkomster. I en ansökan om ekonomiskt bistånd ingår vissa utgifter automatiskt. Övriga utgifter ansöker du om här, till exempel hyra och elräkning. Under tillgångar fyller du i dina tillgångar, till exempel om du äger en bil eller ett hus. Om du inte har några tillgångar fyller du i det. Under fliken ersättningar ska du fylla i ersättningar eller bidrag som du har sökt men ännu inte fått beslut om. Under sysselsättning fyller du i om du arbetar, studerar eller annat. Vill du lägga till ett meddelande i din ansökan, skriv i fältet övrigt. Under försäkran ser du en sammanfattning av din ansökan. Kolla så att alla uppgifter stämmer. Därefter signerar du och trycker på signera och skicka in. Om ni är två som ansöker ska båda signera ansökan. När din ansökan är registrerad av en handläggare kan du följa hur det går med ditt ärende i e-tjänsten. När din ansökan kom in, om vi saknar något från dig, om du får några pengar, hur mycket och när du får dem. Det fält som är blått visar var din ansökan befinner sig på väg mot beslut. Här ser du när din ansökan kom in. Under uppgifter saknas kan du se om vi saknar några uppgifter från dig, till exempel ett kvitto eller ett kontoutdrag. Det som du skickat in markeras med blått. Här ser du att vi har börjat handlägga din ansökan. Här ser du vilket beslut du har fått. Om du har rätt till ekonomiskt bistånd ser du hur mycket pengar du får. Det ser du även här och vilket datum pengarna betalas ut. Under pågående ärende kan du se beräkningar och vad vi grundar beslutet på. Om du inte har rätt till ekonomiskt bistånd har du fått ett avslag. Om du inte är nöjd med beslutet kan du överklaga det. Här ser du hur du överklagar. Behöver du ansöka om ekonomiskt bistånd även nästa månad kan du göra det när fliken Fortsatt ansökan är blå. Då kan vi ta emot nästa månads ansökan. Klicka på sök. Vissa uppgifter är då förifyllda sedan förra ansökan. Du måste alltid fylla i om det finns uppgifter som har förändrats från föregående månad. I e-tjänsten kan du ansöka och se hur det går med din ansökan om ekonomiskt bistånd. Du får meddelande när det har hänt något i ditt ärende via sms eller e-post.